Ja? Kom igen. Det är bra flyt. 6, ja, kom igen. 7. 8, gör det bara lugnt. Kör. Ja, kom igen. Den här går det inga problem, en till. Mycket bättre. Ja. Titta! Nej, gör jag samma skit som Oskar? 2! Slog i ställningen 2 gånger. Det där är också att jag har slagit i ställningen. Då hade jag kanske gjort 12. Ja, jo. Det är rimligt. Men vad jävla jag kände ju den när jag lyfter av. Jag bara, lyfter av för dåligt. Låg för nära. Ja. Är du med, Rasmus? Ja. Ja. Ja, bra. 4. 5. Kom igen. 6. Ja, den är snabbare. Kom igen. 7. Ja, det går en till, det går en till. Ja, då, kom igen. Rätta. Ta den. Det är så svag. Ja, det var ju bara en rep ifrån tangerat, va? Ja, men... Också. Nu börjar man bli så tom i kroppen och nu har det gått ganska bra och nu är det så här, nu kan det bara gå dåligt. Hur är det där? När kroppen jävlas, då måste man jävlas tillbaka. Du kan bli en grisung simmen. Ja. Vad menar du? Ja. För båda texten säger snipp, snapp, slut. Jag är med shruggen här. Ja, kom igen nu. Ja, det är rätt snabbt. Kom igen nu. Det är bra. Ja då, upp. Ja, det var ju min att försöka med det. 3 på 12 är inte så. Nej, det var det absolut inte. Det var det absolut inte. Nej, det är pain. Ja. Kom igen, ordentligt. Hopp. Kom igen nu. Ja, jag vet med. Big focus. Ja, kom igen. Ja. Det var väl ok. Kanske hade kunnat göra 2:30 med livet som insats. Ja, inte mer idag. Nej, men det är inte så... Live to lift another day. 10 kilo ifrån, det är väl inte så... Vad med nu för nu? Du ska skaka på sista, annars har du inte tagit ut det. Nej. Oh! Ja, 31 plus nu. Kom igen. Tio. Tjugo. 25. Ja, kom igen. 26. 28 är nära nu. 9. 30. Tangerat 31. Jag tänkte vara med. Det hade inte gått alltså. Nej. Det hade blivit... What an epic battle. Okej, då blir det ett av... Då blir det ett av jag har sett på 50 kilo. Nej, vi kan inte köra, då kommer vi inte köra. Nej, vi ska köra 26 reppare på måndag. Det. Så här bra i bröstet har aldrig känts. Nej, du har liksom, du skriver mycket nu för att då var det tajt, men då har du stängt.